Nu är du ju vald partiledare på riktigt. Ja. Hur ser du riktningen framåt? Nej, men jag ser nu fram emot att genomföra det som vi fick stöd i valrörelsen tillsammans med andra partier. Det är att lösa centrala samhällsproblem för människor i Sverige. För att kunna säkra välstånd och välfärd, öka tryggheten, göra Sverige grönare. Och för min del också gärna mer jämställt och mer aktivt i Europa. Hur ser du kring utmaningarna kring tidavtalet och samarbetet med Sverigedemokraterna? Ja, men det är ju klart att det här är ett avtal där vi har fått ge och ta. Det är en kompromiss. Men det är ett bra underlag som vi kan styra Sverige på. Det här med killen med grillen, behövs inte någonting nytt nu då när du är partiledare på riktigt? Nej, jag har ju blivit killen i grillen med slips massa möten. Det är ju klart att i min roll som arbetsmarknads- och integrationsminister så är det är bara rätt in i tabellverken, regleringsbreven och myndighetsmötena för att försöka styra Sverige åt den riktning som är så central, där man fokuserar på arbete, där man fokuserar på språk och där man fokuserar på skötsamhet.